Sam, har du längtat efter den här filmen? Med tanke på att originalet är en av mina absoluta favoritfilmer, topp 3. Det är inget snack om saker. Jag tycker det är mästerverk originalet. Så nej, jag längtade efter den här filmen för typ 10 år sedan. Men nu är den här. Gladiator 2 är regisserad av Ridley Scott. I rollerna ser vi Paul Mescal, Pedro Pascal, Denzel Washington och Connie Nielsen. Den unge Lucius är idag en man och snart finner han sig själv i samma fotspår som Maximus själv. Vi behöver inte gå in på hur älskad Gladiator-originalet är av mig. Det är folk där ute. Det är säkert 1 miljard människor som har den som sin favoritfilm, i alla fall på topp 3, precis som jag har. Och nu har du då den här filmen som aldrig kommer glömmas. Den har fått en uppföljare. Ja. Långt senare. Och det har ju varit snack länge om den här uppföljaren. Och det var ett snack tidigt om att det skulle vara Lucius som skulle ha huvudrollen i den här uppföljaren. Och vad som hände efter. Jag var superpeppad på att se det. Men det kom inget. Det blir som så här, snack. Och till slut så tröttnar man. Och det blev bara en whisper. Har du någonsin gått igenom ett fält utan att göra den grejen? Nej, verkligen inte. Alltså alla fält. Ridley Scott ligger i. Han gör film på film. Och då bara där blev jag lite orolig. Så här, men det var ju Napoleon bara häromdagen. Jag bara tänker på andra jättestora regissörer. Det tar liksom tid för dem. Här känns det mer som han bara så här slänger ut storfilmer på löpande band. Och så här, då blir jag lite försiktig när jag går in. Gladiator för mig är en perfekt film. När det gäller den här genren som kallas för Sword and Sandals, som utspelar sig liksom runt antika tiden. Jag är ett jättestor fan av de här filmerna. Jag menar, det finns massa andra filmer som kommit efter Gladiator, men Gladiator är den bästa filmen som har gjorts i den här genren, enligt mig i alla fall. Den behövde inte nödvändigtvis en uppföljare. Nej. Det var perfekt som den var. Men om det nu skulle göras en uppföljare så är jag glad över att de har valt Lucius och att man ska följa liksom hans resa efter det som hände i första filmen. Någonting som jag tänkte på när jag tittade var att skådespelarvalen här, jag tycker de är helt underbara. Ja. De skådespelarna vi är uppväxta med och som liksom generationen innan oss är uppväxta med. Jag tänkte liksom så Al Pacino, Robert De Niro, men även Russell Crowe. Nu har de börjat liksom bli lite trötta. Den nya eran av skådespelare, de är här nu. Jag menar Pedro Pascal, han är ju enorm. Och han är skitbra. Och Han är med i allt. Han är med i allt också. Och vi har ju nyligen upptäckt Paul Mescal. Jag såg honom i All of Us Strangers där jag tyckte det var en underbar film. Vi såg honom i After Sun som är helt fantastisk. Och han har ju ett spann. Ja. Han är skitbra. Och sen är det en ny stjärna, Joseph Quinn, som vi har sett i Stranger Things. Men också rätt nyligen i Quiet Place, Day One. Men lite av det gamla också. Lite av det gamla också. Vi har ju Denzel Washington här. Och det var fan länge sedan jag såg någonting med honom som jag verkligen tyckte om. Jag tyckte verkligen om honom i den här filmen. Ja, alla karaktärer var så totalt njutbara på något sätt. Jag tyckte om alla karaktärer, även fast de var elaka och allt. Det var så här bara, det är han igen. Och nu är det hon, nu är det han. Jag blev lycklig av att titta på de här idioterna, tänkte jag säga. Ja, den här filmen är otroligt kompetent. Den är lång, men den är rätt tight i historieberättandet. Ja. Man ska inte jämföra liksom, filmer. Om man säger så här, första filmen är ett mästerverk. Den här filmen är en värdig uppföljare. Det som jag tycker att den här filmen har som den första filmen inte har. Om man tänker att den första filmen var händelse, spjut mot ett slut, så är den här filmen händelse, det här mot ett slut. Det är liksom twists and turns på ett sätt som jag faktiskt inte förväntade mig. Och det gillar jag, att den tar ett steg ifrån den första filmens raka spår. Du har ju nämnt det förut att så här, Gladiator, den går att älska trots att den inte riktigt är historiskt korrekt. Vissa saker här som jag blev lite fundersam över. Jag blev lite så här, driver de med mig? Ja, du menar det. Ja, vänta en sekund. Okej, då har jag frågat ChatGPT om det Sebbe precis pratade, eller tänkte säga. Finns säkert i trailern också. Det är en fight i filmen som utspelar sig på Colosseum, förstås. Men Colosseum är fyllt av vatten. Då har jag frågat ChatGPT. Och ChatGPT säger att Colosseum fylldes faktiskt med vatten för att simulera havsfighter. Ja. Det är rätt otroligt. Ja, jag trodde ju inte på det. Så jag bara satt och garvade åt det. Men okej, nu kanske det var lite mer
visuellt i filmen. Jag vet inte. Men det var väldigt bra pacing i den här filmen. Jag trodde jag skulle bli mer uttråkad. Så, nu är det massa battles och nu ska det battlas och nu är det en battle. Och nu ska de battlas lite. Alltså, jag trodde det skulle vara så. Jag trodde det skulle vara en ny Napoleon. Att den skulle ta sig själv så här lite för seriöst. Men den gör inte det. Den är lite kul. Alltså, inte rolig humor. Nej. Den är kul. Det här är Shakespeare. Det här är liksom Macbeth. Det är den typen. Du går på theater och tittar på den här filmen, och alla skådespelare som är med i den här filmen, de vet om att de är på the theater. De ska inte spela upp historia. Det är theater. Ja, eller som vi säger i Sverige, teater. Och det är därför man njuter, tror jag. För det är liksom karaktärer som är större än livet. Det är liksom så här, splendid, welcome everyone. Ja, men jag var absolut underhållen. Och jag satt och funderade på så här, är det här en film som jag gärna sen kommer streama om? Jag vet faktiskt inte. Mitt svar är ja. Okay. Mitt svar är ja också så här, i och med att jag sett Gladiator 1 så jävla många gånger. Förhoppningsvis så ska jag inte visa den för några nya flickvänner i framtiden, utan det här får bli den sista. Men om jag nu ska göra det så kommer jag vilja kolla på den här filmen efter den igen. För att jag tycker det här är en värdig uppföljare. Det som skiljer dem åt, som är så här väldigt, väldigt viktigt att påpeka här, det är att Gladiator 1, varje scen, det är konst. Det är liksom ljussättning, det är musik, det är skådespelare, det finns en spänning, och allting leder till ett visst slut i den filmen. Nu för tiden tror jag inte riktigt man kan göra så längre. Den är nog mer realistisk än vad den första var. Och det gör att varje scen i den här filmen tyvärr inte kan vara en målning som det var i den första filmen. Det bara är så. Det är Ridley Scott. Vem ska jag säga att du kunde gjort bättre, Ridley? Nej. Gå på bio om du har chansen. Ja. Alltså det här är en sån film igen. Gud vad vi tjatar om alla de här biofilmerna. Alltså bio är inte dött. Nej. Det är liksom, visst, de här filmerna ska upplevas på bio. Det är därför jag tänker hur det här skulle se ut på min tv-skärm. Ja, tidigare i år så recenserade vi filmen Dune 2. Jag visste att Gladiator 2 skulle komma. Men jag tänkte, efter vi hade sett Dune 2 så tänkte jag, alltså om Gladiator 2 inte blir bra, då har jag ändå Dune 2. Ja. Jag har fått mitt så här episka, alltså storslagna i ett kolosseum också. Men jag är så himla nöjd och tacksam över att vi kunde se den här filmen. Jag blev inte skitförbannad. Nej. Är det ett bra betyg? Från dig är det ju det. I med din enorma kärlek till första filmen. Men jag tyckte om den också. Men som sagt, kanske inte är någonting som jag kommer se om. Alla gillar inte den heller, verkar det som. Nej, jag vet. Men det är de. Ja. Som Jokern 2. Ja. Alla gillar inte den heller. Nej. Men vi gjorde det. Ja. Har vi några andra uppföljare på gång här? Ja, Moana 2. Mufasa. Prequel. Ja, okej. Men Jönssonligan då? Är det en uppföljare eller en remake eller en reboot? Eller? Alla de sakerna. Och medan ni väntar på att vi ska recensera alla de här filmerna så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Strength and honor. Are you not entertained?